Välkomna till den här filmen om pronominaladverb på tyska. Och det är faktiskt inte så komplicerat som det låter. Utan vi ska titta på två exempel. Jag drömmer om det och han tänker på det. Fundera en liten stund och se om du vet vad det här ska heta på tyska. Stanna filmen och så ger jag alldeles strax lösningen. Och då kommer lösningen här. Ich träume davon och er denkt daran. Då ser man ju här att om det heter alltså, ska vi se så, davon. Och han tänker på det, daran. Hur kommer då sig det här? Jo, vi tittar vidare. Om man i tyska säger jag drömmer om och så låter ett substantiv komma efter. Som om huset och om saken. Så är det precis som i svenska. Man har först en preposition om huset, på saken. Och då ser det exakt likadant ut som på svenska. Om man däremot tar bort det här och bara säger om det. Precis som vi gör i det här exemplet. Och om saken, tar bort saken och säger bara om. Och då kanske det skulle vara den här i själva verket då. Då blir det alltså daran. Vi ska titta lite på hur det fungerar och hur man gör. Men om ni är intresserade av hur varför det just blir dem här och di här, så kan vi faktiskt titta på den här. Här ser man ju att von är en preposition som styr dativ. Och då får vi titta, och så är det das Haus, ett neutralt ord. Och så får vi titta i dativrutan och då ska vi hamna här nere på dem. Och ska vi få ut ich denke an, och efter ich denke an så kommer det akkusativ och det heter die Sache. Går vi i femininrutan till akkusativ och hittar die där. Och varför heter det då davon och daran? Jo, om prepositionen börjar på vokal, som till exempel an och über, så blir det daran och darüber. Tyskan tycker inte om att para ihop två vokaler och så. Börjar den däremot på konsonant. Konsonant. Som till exempel mitt. Eller nach till exempel. Då blir det bara damit och danach. Hur blir det då om det finns en eller om det blir en bisats efteråt. En das-sats till exempel. Det tittar vi på nästa bild. De här pronominaladverben förekommer alltså också vid bisatser då. Till exempel vid att. Då tänker vi oss två meningar som så här. Glädjer du dig över att du är hemma? Eller han räknar med att du kommer. Och tänk efter lite nu hur du ska göra de här meningarna. Jag stannar filmen och så försöker du lösa dem. Tänk på att eftersom det är das så ska ju verbet komma sist i bisatsen. Okej, då tittar vi igen. Då skulle man kunna tänka sig så här. Freust du dich över? Och då måste man stoppa i det här
Daruber. Det går alltså inte bara att ha Freust du dich über. För tysken tycker inte om att ha ett über bara ihop med ett das här. Utan då måste man trycka ihop daruber. Och R-et kommer ju på grund av att det är en vokal där. Han räknar med att du kommer. Är rechnet med? Räcker det med? Nej, det gör det inte. Mitt, men. Damit. Och här är det ju en konsonant. Här är det ju en konsonant och därför blir det bara ett da här. Och das du kommst. Och att det heter bist här, det beror ju på att det är ett do här. Och verbet ska ju komma sist då. Och likadant här, det är ett do här. Och därför blir det förstås ett st där. Och verbet kommer ju sist, eftersom det är en bisats. Och därmed var den här filmen om pronominaladverb på tyska slut. Lycka till!